Vi lever i tiden som omsluter rummet. Vi föds, vi lever, vi dör. Först finns vi inte. Sen finns vi. Sen finns vi inte. Det är enkelt. Inte här. Här. Borta. Och regnet som faller måste falla. Därför att regn måste falla. Det är inte regnets mål och mening att parkera i luften eller sväva uppåt likt flagorna från övergiven utopin.